Det var väl att det kom upp en fråga om att någon planerade att starta en radiokanal där de skulle spela kvinnlig musik. Okej. Och då fick jag en massa reaktioner på det. Vissa blev väldigt arga på den idén. Ja. De tyckte att det var irriterande att man skulle. Ja, vad skulle det vara för musik? Det skulle vara speciellt mesig musik eller ungefär så. Ja, man kan väl bli alltid irriterad när någon liksom hittar en form utifrån en negation på något sätt. Ja, men jag menar liksom som att man måste säga kvinnlig musik, som att kvinnlig musik var någon särskild musik. Är det inte det? Jag vet faktiskt inte, är det det? Alltså det fanns en period då man, och det finns naturligtvis kvar ett intresse för att utforska då om det finns alltså en speciell kvinnlig estetik. Dokumentärredaktionen sänder Musik och kön av Lars Indebeto. Där är inte någonting jag skulle sätta på själv. Som då skulle kanske vara utmärkt av att verken inte är uppbyggda så mycket på dynamiska spänningar. Att det inte har så mycket att göra med skillnader mellan olika volymnivåer. Alltså att man inte siktar så mycket på att det ska vara kulminationer då som utgör alltså klimax i ett stycke. Utan att man tänkte sig då att det kunde finnas någon form av jättesvårt tycker jag. Icke-hierarkisk tonstruktur där. Romantisk. Han kommunicerade på ett annat plan. Ja, internt manligt romantiskt. Något som är liksom ett samtal killar emellan. En känsla av internt. Det är som en röst ur den manliga mytologin som inte angår mig. Det här angår inte mig. Så kan jag känna. Det här angår inte mig. Det här motsvarar inget av mina humör liksom, eller mina sinnesstämningar som jag behöver plocka upp och förstärka. Eller... Jag skulle aldrig sätta på den här skivan. Det har ju verkligen varit en status för killar att hålla på med musik. Och tjejerna tycker att det är... För tjejerna är det intressant, det tror jag. Det är något lite farligt. Någonting där på... Det kan jag ju själv tycka faktiskt också, som tjej. Något lite spännande. Ja, alltså killar som håller på med musik då. Jag blev avundsjuk. Det är inte bara att jag blev så. Jag blev avundsjuk. Det är att liksom äga världen. Tycka att man äger världen på det sättet. Ta för sig. Och de är i en position där de är och har möjlighet att ta för sig. På alla sätt. Med berömmelse, pengar och liksom allt det där. Men det är ju inte så att jag liksom sätter på en Rolling Stones-låt och blir avundsjuk. Så är det ju inte. Ja, men jag blir irriterad. Det måste ju hänga ihop med det om man ska vara allvarlig. Liksom. Man forskar i det. Jag identifierar mig med de tjejer som passerar liksom, revir. Jag har ingen rolig roll i den fantasin. Liksom, i den fantasin som det väcker när jag hör den musiken. Men alltså, jag kan ju samtidigt kan jag ju verkligen njuta när jag ser Mick Jagger. Alltså, jag älskar när han dansar. Jag älskar liksom... Hans sätt att vara jävlig på, det kan ju liksom verkligen fylla mig med en sån här uppsluppen känsla. Det var inspirerande, det kan det verkligen göra. Därför att jag känner någon slags liksom habegär till hans hållning. Ja. Men för det är så intressant det här med identifikation bara, jag tänker på... Men jag vill inte ha honom, jag vill vara honom. Om jag vill göra det första materialet till kvinnligt och det andra till manligt. Så har jag väl gett folk någonting att bita i. Men tror jag tvärtom då? Ja, det kan jag. Då försöker jag göra det första lite fyrkantigt. Man kan göra det ganska bestämt, fastän svagt. Det är stoiskt. Och så mycket behagligt.
där kommer tretakten fram, kvinnligt sveppande. Jag kan göra det så också, det är upp till mig. Finns ett behov av att dela upp? Men det tror jag beror på att, så att säga, även om den medvetna könsrollen har ändrats väldigt mycket de senaste årtionden, va, så är vi ändå, våra psyke så att säga, mycket äldre än så. Att jag tror att vi fortfarande är präglade av gångna tider då könsrollerna var mycket mer uppdelade. Alltså våra mytologi som vi har i oss på något konstigt sätt, den är liksom skapad under lång tid. Så jag tror liksom att det finns en oerhörd tröghet i det här. Alltså hur vi än ser ut i våra medvetna könsroller eller våra sociala könsroller just nu idag, så har vi ändå med oss den här jättegamla traditionen av vad som är manligt och kvinnligt. Så är det ofta att man pratar så här, säger att nu pratar jag om kvalitet, inte om genus. Som att det är ett absolut begrepp som står utanför genus. Jag tror ingenting står utanför ett genusperspektiv. Jag tror att det är nödvändigt att om man vill fortsätta använda det begreppet så måste man undersöka det utifrån ett genusperspektiv. Alltså jag tror att det finns en rättvisa i vad är det som lever vidare och vad är det som försvinner. Det handlar inte om att Beethoven hade jättesmarta förläggare som gjorde att plötsligt kunde han leva vidare, eller att han hade kontakt med en smart skivproducent som proddade hans grejer jättebra. Det bara levde vidare. Folk blev helt tagna och det fördes vidare, och varje gång hände detta, och det lever fortfarande. Och det är någon sorts, ja, det är väl någon sorts darwinistisk syn på konsten då, som jag har här, men att det är alltså den starkare överlever och de andra glöms bort. Och jag tror att det finns en absolut rättvisa i det. Om man ska vara helt ärlig, om man ska undersöka vilka det är som verkligen har fått den kvalitetsstämpeln, som har blivit genier till exempel, då är det bara män. Och det är inte bara män som är genier. Alltså det är på ett sätt ganska vidrigt begrepp i den bemärkelsen. Ett diskriminerande begrepp. Och precis det som när vi pratar om de här kvinnliga dramatiken som blir bortglömd, och du frågar så här, men är de något bra då? Det är en väldigt vanlig fråga, nästan alla frågar. För att man tror nämligen att systemet är rättvist. Man tror nämligen att det är det bästa som har gått igenom.